Ja, 3-0 för Rosengård. Vad säger du om matchen? Den var avgjord efter 5 minuter, känns det som. Ja, det kändes lite som det. Jag är otroligt besviken. Just nu vill jag bara hem och titta på matchen och se vad det var som hände där i början. De trycker en del långa bollar där vi inte är med i djupledsspelet. De har väldigt skickliga djupledsgående forwards som vi borde haft bättre koll på. Mm. Och nu är det bara att försöka analysera vad som har hänt och gå vidare. Ja, absolut. Det är så man får hantera sådana här förluster. Analysera, inte skjuta den under sanden, utan vi måste titta vad var det som hände och vad det som gick fel. Och sen lära oss av det och gå vidare. Vi ska fortfarande ha kvar vårt fina självförtroende som vi hade innan. En match betyder inte att man helt plötsligt har blivit ett dåligt lag, men det känns tufft just nu, det gör det verkligen. Det var ju ganska jämnt i andra halvlek, mer eller mindre, hur? Ja, vi har svårt att komma till chanser, det har vi. Spelmässigt tycker jag att det är jämnt och det pendlar upp och ner, men just spel oss till chanser har vi svårt för idag, men vi har en hel del skador som också är en liten anledning till det. När kommer Kristina Minne tillbaka? Det är svårt, det vet jag faktiskt inte. Hon kämpar på och det går bättre och bättre för varje dag, men jag vet inte när hon är tillbaka. Okay. Tack mycket.